Hur ska ni nu? Här åker jag. Grejen är att ni har kommit hit ikväll för att ni är sanna reggae-profiler. Det är därför ni har kommit hit ikväll. Jag vet det. Där har vi en reggae-profil och där har vi en och där har vi en och där har vi en. Och vi har för många för att räkna upp nu. Mina damer och herrar, det här låter det till er till Juni Erik och alla er här ikväll. Internal Red Love, jag var med hört. Kalle Ma, Örebro som är dig! Kom igen! Stand by the nature. Stand by the nature. Stand by the nature. Listen. Say good after criminal inspector. Winner. Say good after criminal inspector. Fellow. Här är inte. Say good after criminal inspector. Fellow. Tattoo. Stand up.
visa nu att jag inte har fördomar. Mina damer och herrar, vinnaren ikväll, ingen mindre än varenda finländare bandet. Ge alla en fet applåd. Småbarn i 600,000 kronor på plats! Thank you.